Hallå folk och välkomna till en ny liten video idag. Idag är det Cisco Over som gäller och ja, vi är inne på dag 2, den officiella fuskbanan då, som jag brukar säga. Så ja, vi ska kolla ifall den här grabben fuskar eller inte, det är väl det vi brukar kolla. Okej, så just nu är det warm-up, så jag tror inte han kommer direkt göra något fuskigt nu då. Så vi spårar fram lite där då. Okej, så nu är det runda 1. Ska vi se ifall han fuskar eller inte. Gör något nice. Okej. Just den här gången är jag även själv. Alltså förra gången så hade jag med min polare Zap. Då satt vi och kollade tillsammans, men nu är jag själv. Så nu får jag göra mina egna beslut. Men ni får gärna tumma upp den här videon om ni vill se mer sådana videos. För ni verkar verkligen gilla de här videorna. Så ge videon en fet like, alltså klicka på gilla om ni vill se mer av den här serien. Så gör jag det helt enkelt. Okej. Alltså den här rundan, han gör ingenting som är fuskigt. Han gör legit ingenting som är fuskigt. Nej, aldrig att han fuskar. Och se, han siktar ner i marken också liksom. Det är så här, nej, vad gör han? Ja, nej. Den här grabben fuskar, okej. Om jag kollar från den här rundan alltså, han fuskar inte alls. Inte alls. De tar över B typ. Ska vi se, han kör med Glock. Okej, men det där var ju bara, ja. Där vann de rundan, okej. De här förstår inte varför de, varför blir de här reportade? Det kan vara att de har haft ett asbra game innan typ. Och sen typ, reportar folk dem då. Jag har ingen aning, men det känns fett what the fuck. För den här grabben fuskar verkligen inte, alltså vänta, går den ens bra stat? Det var bara för att han fick typ... Okej, det har gått 2 runder, man kan kolla det nu men... Alltså han är ju bara tur, eller det där var ju tur typ alltså. Och för som undrar hur man kollar Overwatch själv, om ni också vill göra det, ni måste vara typ... Förut minns i alla fall att man var tvungen att vara MG1 eller guldnummer, jag kommer inte ihåg, men det var typ 2 år sedan. Och sen var man tvungen att ha typ 100 vinster någonting, 120 eller 150 vinster. Och då kunde man så här bli award. Och sen när du går in på CS-menyn så står det typ att du kan ha award. Jag tror de flesta vet det, men ni som inte vet, ja, ni kan annars bara googla på det eller kolla på YouTube. Men, ja, så just nu så, han har inte gjort någonting suspicious alltså. Just det, en grej jag bara vill nämna här. Alltså, på alla mina de här awards-videosarna. Då skriver alltid folk bara "The suspect är en väldigt känd hacker" och jag har sett han fuska i väldigt många andra videoklipp. Man bara, men alla heter The suspect. Det är för att de inte ska skriva namnet, så man typ inte ska gå och hejta på dem eller någonting. Eller jag vet inte, men alltså alla heter The suspect. Alltså den misstänkte liksom. Alltså folk tror att det är en speciell person som heter The suspect som är en hacker. Att det är liksom en person bara. Så folk bara, du suspekt är en jättekänd hacker, jag har sett den i jättemånga andra videos. Man bara... Okej. Okay. Så då vet ni det, okej, bra, då har vi det avklart. Alltså, som ni ser, det här verkar inte vara så jättehög rank heller. För jag ser, han rör inte på sig som en jättehög rankad spelare. Plus att de går på, de andra laget går på fake plants hela tiden. När han bara plantar och sen fejkar liksom, de går på det hela tiden. Och det gör man inte om man är lite högre rank. Så det känns som att det är ganska låg rank, så folk bara typ tror. Den här grabben kanske smurfar någonting, men det ser inte ut som det heller. Jag tror han är väl helt okej, bra för sin rank bara. Och sen har han lite tur där gamen som det ser ut, alltså. Tycker jag, han har liksom, han tar de där lägena. Ja, där dog han, det var typ första gången han dog. Ja det var det. 14-1, men det är inga konstigheter, alltså. Alla har väl gått 14-1 någon gång, okej? Okay? Det är liksom... Jag tror han är legit, inga konstigheter alls, verkligen inte. Eller för er som hörde så börjar jag bli sjuk nu också. Alltså jag har precis varit sjuk för typ 2 veckor sedan. Och nu börjar jag bli sjuk igen, men det är typ många som är sjuka nu. Och om du är sjuk, kommentera i kommentarsfältet. För jag vill veta, för det verkar vara många som är sjuka nu. Okej, de har 6-0 och det är Dust 2. Men, alltså okej, bra, där fick de en runda, 6-1. Så, ja, vad tror ni? Alltså, ingen kan tro att han fuskar. Han har inte aimlock, han har inte Warlock, absolut inte. Alltså, han vet ingenting, han är en vanlig spelare. Varför är han här ens? Varför, alltså, har folk reportat han? Alltså, det är det. Jag tror också att folk fuskar ibland, men alltså, bara om man går bra stats så betyder inte det. Det är typ när folk är konstiga grejer, man märker när någon verkligen fuskar på riktigt. Okej, bra. Där var det slut. Så, han fuskar ju inte. Alltså, han gör verkligen inte det. Så nej på allting, för han, nej, han fuskar liksom inte. Så vi ska kolla på en till person, så det här var inte allt, för det blir inget kul om vi bara kollar på den här grabben. För vi måste hitta en fuskare som vi kan sätta dit. Det blir riktigt, riktigt nice, så BRB helt enkelt. Bam. Hallå folk, nu är vi inne på den andra grabben, eller tjejen. Och ja, det här ska bli nice att se om...
den här personen fuskar eller inte. Så nu är det inte Dust 2, nu är det faktiskt Inferno. Det är ju nice med en annan bana. Okej, okay, så nu hann jag inte se riktigt vad som händer där. Okej, okay, så vi kollar nu. Om den har, vänta, vi kollar. Okej, okay, inte aimblock. Alltså aimblock är när crosshet bara flyger upp till huvudet på en gång. Att den bara träffar huvudet upp på en gång. Och det såg jag att det inte var det i alla fall. Okej, okay, då är vi överens om det. Bra, bra, bra. Fina grejer, fina grejer. Ska vi se då. Alltså det där är ingen fusk, det är ingen fusk. Han bara pushar för killen. De vann ju rundan innan, alltså pistolrundan. Så det var, nej, okej, okay, bra, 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 bra. Hmm, nu ska vi se det. Nu blir det intressant här då. Inga aimblock. Ser inte ut som Warlock heller. Alltså, är det två som inte fuskar? Är det vi kommer med? Ja, det är intressant. Det är väldigt intressant hur de här kan vara här utan att liksom ha fuskat. Alltså, för de väljer väl ut i gamet då de har fått flest reports, tror jag. Och... eller jag vet inte, det kanske bara är ett random game. Bomb går A. Okej, okay, bra. Han går också här då. Åh, oh, okej. Okay. Alltså jag vet inte vad jag ska säga helt ärligt alltså, för han ser helt normal ut. Han spelar helt normalt för alltså jag, ja, vad jag har sett hittills i alla fall. Okej, okay, vänta lite nu. Nu börjar jag bli lite suspicious här faktiskt. Helt ärligt, helt ärligt. Alltså det där är inget, jag kollar inte fusk på det. Okej, okay, det där, okej, okay. Han hade vetat det där. Om han hade förhållat så hade han inte hoppat ut så där. Det hade han absolut inte gjort. Lägger han acen då? Lägger han acen? Nej, det gjorde han inte. Okej, okay. Nej, jag tror han är legit. Jag tror också han är legit. Jag tror vad ni vill, men jag tror faktiskt... Jag tror faktiskt på den här grabben. Kolla, alltså... Nej. Han är legit, han är legit. Han har ingen aimbot, det såg vi från början. Och han har inte wallhack. Det ser man ju, alltså. Han har väl blivit reporter för att han topfragger. Det är väl därför, alltså man reporter ju alltid topfraggen om man tror att någon fuskar. Det är bara så det är, liksom. Men att den här grabben fuskar... Nej, det tror jag verkligen inte. Helt ärligt. Alltså han rushade på med P19. Okej, okay, nu var det slut. Det gick fan jävligt snabbt. Okej, okay, han fuskar inte heller. Alltså han gör verkligen inte det. Så nej, han fuskar inte. Nu får ni jättegärna kommentera i kommentarsfältet vad ni tror om båda de här två. Men jag tror faktiskt att vi alla är överens om att de båda är legit. För alltså, de båda är legit, okej? Okay? Bra, bra. Nu skickar vi in den till Gabe. Och ja, jag tror vi ska avrunda där. Men det var nog allt för den här videon. Hoppas att det var bra. Glöm inte att ge videon en like om ni vill se fler sådana här videos. Och prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video, helt enkelt. Glöm inte att följa mig på Twitter och Instagram. Länk finns i beskrivningen. Peace.